Kastar du sten i glashus? Det ska vi inte prata om, även om du kanske gör det. Eller så gör du inte det. Det vi ska prata om nu är kreativitet. Så för jättemånga år sedan så gjorde vi den här kampanjen, stenprovning.se, sajten finns säkert inte kvar, för allt i sten. Det vi gjorde då, det var ju det att kunden, de tog en bil, strajpade den som stenbilen och sen så åkte de runt till bra områden nära deras butiker och så levererade de här gatstenarna som direktreklam. Så genom kreativitet bröt vi igenom bruset. Hur använder du kreativitet i din kommunikation?